Bondebackis hade inte råd att gifta sig, så mycket kostade de unika bröllopsringarna, supernöjd. Mikael Bondebackis och Evelina har gift sig. Nu avslöjar Backis detaljer kring bröllopet. Det är inte priset som spelar roll, berättar hon för Hänt. Bonden Mikael Backis Backstulid och Evelina Wolme vann tittarnas hjärtan i Bonde söker fru 2021. Ett år senare förlovade de sig med minst sagt unika förlovningsringar, en mutter och en bult. Bulten representerar Backis som uttern Evelina. Nu har de chockat oss igen, genom att plötsligt gifta sig. Evelina hade i hemlighet styrt ihop en vigsel i samband med Backis 40-årsfirande, helt utan att fästmannens kännedom. Jag hade ingen som helst aning. Jag hade bjudit mina närmaste vänner till 40-årsfest och hade fokus på det, berättar Backis för Hänt. Bonde Backis om vigselringarna, ett sådant beslut man ska fatta tillsammans. När Hänt pratade med Mikael Vintras och frågade om det skulle bli bröllop till sommaren sa han nej, det skulle bli för dyrt med tanke på den höga inflationen. Var kostnaden en anledning till att ni gifte er på det här sättet? På så sätt var det självklart en fördel att ha det nu, alla var ju redan bjudna typ. Det var ju inte billigt, men billigare. Men det är inte priset som spelar roll heller. Hade ni hunnit ordna vigselringar? Evelina är ju som jag, när vi förlovade oss var det bult och mutter. Så hon hade gjort två ringar i ståltråd som hon hade virat. Eftersom det är ett sådant beslut man ska fatta ihop liksom, vad man ska ha för ringar och sådana saker. På Instagram visar Evelina och Backis upp de vackra, hemgjorda vigselringarna. Ringarna kan alltså inte ha landat på mer än några hundralappar. Backis berättar att han inte är en sådan som gillar pompa och ståt, att få fira med sina nära och kära var tillräckligt för att uppnå drömbröllopet. Det viktigaste var ju att jag och Evelina sa ja till varandra. Jag är supernöjd. Bonde Backis ärliga avslöjande om vigseln, glad att jag slapp. Dagen för 40-årsfesten hade han blivit rådd att ta på sig vit skjorta. Men någon kostym hade han inte velat ha. Som vi gifte oss nu, det var mer jag. Man är ju lite influencer så där och man ser ju vad andra lägger ut. Det är flärd och det är fina bilar. Men det är inte alla som har det så. Det är okej att må dåligt, det är okej att det är lite skitigt hemma, eller inte skitigt, men att det är lite stökigt hemma, säger han och fortsätter. Jag är nästan tacksam att jag slapp ha kostym och sån där pingvindräkt på mig, för jag trivs inte i sånt. Mikael verkar stortrivas i livet som gift och ser fram emot att leva som sambos på heltid, när Evelina blir klar med sin utbildning till hovslagare nästa år. Det är klart det känns underbart att vara gift. Det trodde man ju inte för 3 år sedan när man var med i Bonde söker fru att man skulle vara gift inom 3 år. Det hade jag aldrig kunnat föreställa mig i min vildaste fantasi. Stort grattis till er!